Hej och välkomna till den första av fyra kortfilmer ifrån systemintegratören SciGate. Vi kommer att prata om SciGates molntjänster i den här serien. Och vi kommer i det första avsnittet att prata om molntjänster generellt för att sedan gå igenom de olika specifika typerna av molntjänster. Det kommer ni göra tillsammans med mig och min kollega Erik Arnberg. Claud-Erik, varför är det så häftigt? Idag vill kunderna ha datakraft var som helst, när som helst, direkt. Och bara betala för det de använder. Det är det som molntjänsterna möjliggör. Moln kan ju låta lite fluffigt och svårt att få ner på pränt vad det verkligen är. Finns det någon definition som man kan luta sig mot? Lyckligtvis så finns det. Vi har använt det amerikanska National Institute of Standards and Technology, NIST, deras definition. De har fem egenskaper då. Det är ju att en datormiljö, den ska vara extern, den ska vara extremt skalbar, delad, ha självbetjäning och man ska kunna betala bara för det man använder, den resurs man använder. Det är ju de molntjänster och de fem egenskaperna passar exakt in på de, vad vi kallar public cloud. Private cloud avviker i att du har inte delad miljö naturligtvis och du har då du betalar ju en investering från början. Finns det olika betalningsmodeller som man kan använda sig av för att få lite mer säkerhet i sin molnaffär? Jo men exakt. Självklart finns det. För att lika väl som du inte vill betala för mer än du använder så vill du ju ha en överskådlighet. Så därför har vi ju också kvartalspaket då. Det pratas ju mycket när man pratar om moln om infrastructure as a service, platform as a service och så vidare. Vad är de här olika benämningarna och förkortningarna? Kan du reda ut de här begreppen? Ja, alltså vi älskar ju förkortningar, eller hur? Ja, så är det. Ja. Så att, men JAS, PAS och SAS har ingenting med flyg eller flygbolag eller något sånt att göra. Utan JAS är Infrastructure as a Service. Det är då att du erbjuds en infrastruktur, en virtuell miljö där du kan sätta upp dina servrar, databaser, nätverk, brandväggar, lastbalanserare och vad du nu behöver, precis som du vill ha det. PAS, vilket vi också har, i en mindre omfattning men vi har det, det är att du kan sätta upp enheter som är förprogrammerade med operativsystem på. Vilket kan vara väldigt bra. Avslutningsvis så finns ju det också SaaS. Det är det som kommer närmast kunden. Där behöver du i princip ingen tekniker involverad utan det är Office 365 till exempel. Levereras tjänsten fram till kunden. Om jag vill få med mig några poänger som jag kan ta med mig ut i samtalet eller prata kring om molntjänster. Vad skulle du lyfta fram då? Ja, framförallt det här att du får datorkraft direkt. Du behöver inte, och utan investering. Du behöver liksom inte göra en upphandling, hitta hårdvaruinfrastruktur som du ska betala över 3 år och sen mjukvarulicenser på det och så vidare. Utan sakerna finns där direkt och funkar direkt. Sen är det ju då skalbarheten naturligtvis. Att du erbjuds plats i en delad miljö som är väldigt, väldigt kraftfull. Men du behöver inte betala för mer än du använder. Och sen avslutningsvis fördelarna kopplat till att ha en specialiserad extern leverantör. Där du får bättre skalskydd, bättre säkerhet, skalfördelar som gör att du kan få en bättre tjänst. Väldigt viktigt med de molntjänster som vi använder nu med VMware och Microsoft det är att det är ekosystem. Så du blir inte inlåst heller. Du kan själv som kund flytta dina virtuella maskiner till andra VMware eller Microsoft-miljöer eller till eller från. Om jag nu har gjort den här resan själv då, och jag har investerat i storage, investerat i servrar och satt upp ett VMware-kluster. Är det någonting som jag kan använda mig av även om det är som så att jag blir en molnkund? Ja, det kan du nog. Men det är en annan historia. Så den ska vi komma till den sista av våra fyra kortfilmer. Så vi kommer först att gå igenom privata molnmiljöer, private cloud, publika, public cloud. Och sen kommer vi till hybrid cloud där du kopplar ihop ditt privata moln med molntjänster och får stöd av dem på de sättet du vill ha med kraft, med backup och så vidare. Så att missa inte de kommande filmerna.